Hallå uppe och varmt välkomna. Så idag är andra dagen av allt med Team of Season. Vi fick inte 1200 likes på förra videon som jag frågade om vi skulle göra daily uploads. Men vet ni vad? Jag tror att ni ändå vill se det. Om vi kan få typ 900 likes på den här videon har jag blivit väldigt tacksam över det. Vi kör daily uploads ändå och... Är det här FIFA jag är inne på eller vad är detta? I alla fall om ni såg gårdagens video, det kom ingen sån. Jag vet inte varför FIFA bestämmer sig för att inte lägga in Team of Season sån. Men de gjorde inte det. Jag tror inte heller att det kommer komma något andra lag. Om det har varit så har de nog sagt det någonstans. Men jag har inte hört någonting om det. Idag har vi fått en Xavi Martinez. En premium SBC. Och jag sa igår att jag tror att jag tog med den videon. Jag vill jättegärna ha en Carlos Tevez flashback eller premium SBC. Jag vet inte om han kommer sluta, men vi får istället en Xavi Martinez för två lag. 85 med 65 kemi, 86 ett paket med blandade sällsynta spelare. Är du seriös? Men det är typ ett nice kort. Det sjuka är sån här kort, de rör mig inte längre. Det är såklart ett jättebra kort egentligen. Men alltså, det är Xavi Martinez. Liksom, vem kommer på riktigt göra honom och spela med honom i mer än en vecka? Är det något annat idag? Snälla säg... Och vi kommer direkt till ikoner. Det har inte kommit någonting. De släpper inte ens en daglig SPC. Vi får bara... Jag slösade allt mitt fodder, alla mina coins igår på packs. Bara investera om allting. Och vi fick typ ing... Jag vet inte vad. Kolla bara Gordons video om ni inte redan sett vad vi fick. Men idag så sa jag att jag skulle öppna det här 84 plus gånger 20 paketet. Såklart sannolikheten att få sån är noll i och med att han inte är med i packs längre. Men vet du vad vi kan göra ändå? Jag har redan bestämt mig vad jag kommer välja under Icon Swaps 3. Så vi lämnar in detta. Och det här är förmodligen den sista Icon Swaps också. Men okej, vad kan vi ens få i detta? Vi kommer inte göra något uppvärmningspacks. Eller vad finns ens för packs ute? Det finns fortfarande väldigt många 50 packs kvar. Hur mycket kostar FIFA poäng? Åh. Hörni, testa inte detta hemma. Men bara bom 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 1000 FIFA poäng. Vet du vad vi körde ett pack ändå? Varför inte? Ett 50 pack. Vad är sannolikheten för att få något? Säsongens lag är 11%. Ja men det ljuger säkert. Vi öppnar ett 50 pack och ser. Det är bytbart scrolls. Om vi packar en Ronaldo här. Eller okej, okay, en Ronaldo är lite mycket. Jag vill bara ha 1 miljon coins. Och det är inte alls mycket. Oh, en vanlig walkout. Det är ingen ikon, det är bara en vanlig. Vem kan ens vara? Loris, Hugo Loris. Oh, han kommer definitivt vara med i 84 gånger 20 paket. Men det är en walkout. Och jag tycker fortfarande inte att FIFA poäng är jättebra att köpa. Vi får Luisa Böts, vi fick igår också. Nu har jag 3 stycken versioner av honom. Eller 3 kort av honom. Men det här 20 sällsynta spelare 84 plus. Jag har inte sett jättemånga få jättebra saker ur dessa. Jag tror att vi kommer förmodligen få en Team of Season. Vi kommer förmodligen inte få någon best of Team of Season. Men såklart, bara, jag vet inte vad jag vill ha. Typ någon vänsterytter. Jag hade gärna tagit en Nani. Jag tror att han fortfarande är ute i packs. Team of Season Nani, snälla. Portugal bara. Jag behöver inte ens ha Ronaldo. Jag vill bara ha en Nani. 20 gånger 84 plus. Är det bra? Det här är typ det första sånt här paketet jag öppnat på mitt konto. Oh, jag vill nästan inte ens kolla. Jag kollar inte. Jag kommer inte kolla. Okej, okay, vi kommer på något sätt lista ut att vi kan kolla på detta tillsammans. Vi låter det gå ut, sen skippar vi. Och sen går vi längst bak, okej? Okay? Det här är typ lite av en kort reveal. Vi skippar nu, jag tror att spelarna är ute. Ser ni att jag skakar? Jag skakar typ riktigt mycket. Och sen, jag går längst bak nu. Så, okej. Okay. Osajic som första. 85 rated som den allra lägst rated. Okej, okay, det är helt okej. Okay. Och så, nu är vi längst bak i paketet. Så vi har 19 spelare till. 18 spelare. Goretzka, oh, han skulle haft en Team of Season. 90 plus i alla stats på hans Team of Season. Och han är inte med best of. Okej. Okay. Vi går vänster nu, så det här är tredje spelaren. Ja, oh, det är fortfarande 84. Fjärde. Femte. Nej. Sjätte. Sjunde. Åttonde. Jag vet inte hur många man ens kan ha på den här sidan. Jag vet inte om det här blir sista egentligen. Nionde. Tionde. Åh, vänta, det här är redan... Oh, det här... Vi behöver inte gå tillbaka till andra sidan. Vi kan bara gå igenom här, okej. Okay. Alexandro, jag tror att det här är 11:e spelaren. Så vi har 9 spelare kvar. Vardy, vår första walkout. Så det betyder att vi har 9 walkouts. Så jag tror det i alla fall, om min matte är korrekt. Jag vet inte ens om den är det. Lita inte på det. Verratti, okej. Okay. Så vi har typ 7 spelare kvar. Jag har helt tappat bort mig, okej. Okay. Jadon Sancho, han är klart inte heller med best of. Varför skulle han vara det? Vad har vi efter Jadon Sancho? Åh, oh, okej. Okay. Kan det vara någon best of? Sterling? Åh, nej, vänta. Tänk om vi inte ens har fått en Team of Season. Vem är den första spelaren? Jag tror att detta är den första spelaren. Det kan inte vara första spelaren. Vänta, hur många spelare är med i detta paketet?
Jag sa, jag kommer inte få någon best of, eller hur? Jag sa det. Så jag har fått 6 stycken Team of Seasons nu på 2 dagar när allt med Team of Seasons är ute. Casemiro, Sterling, Sancho, det var de bästa. Hur många walkers fick vi? Vi fick 5 vanliga. Så, ja, jag vet inte om man ska räkna. Alltså, okej, dessa. Vi fick typ 8 walkers. Dessa 2 jag räknat. Hur kan jag ens Rulli ha... Och han här, jag vet inte vem det är. Jag kan inte säga att det är ett bra pack. Jag kan inte säga. Vi fick inte ens best, vi fick inte ens Oblak. Oblak hade faktiskt tagit, och såklart han är obespar också. Jag vet, det där var väldigt konstigt pack reveal på något sätt. Men jag tror inte ens att det räknas som en pack reveal. Men en Saiyaj obespar, 3 poletter, är det värt det? Jag vet inte, jag tror inte att det är värt det alltså. Saiyaj, vad ska jag lämna in honom? Det enda som finns ute nu är en Xavi Martinez. Men vet du vad, alltså, jag vet inte ens om jag kan göra detta till en bra grej egentligen. Men den här Rossi, han har faktiskt ett helt okej kort. Hög, låg, 4-4-4, vilket alltid är bra. 99 rörlighet, 99 balans, 98 avslut. Det här bör ju vara ett helt okej kort egentligen. Det ser ut som Werners typ showdown-kort när det blir ett uppgraderat. Det är väldigt likt faktiskt. Vi kan faktiskt spela en weekly match med honom. Bara för att, jag menar, den här videon måste på något sätt bli minst 8 minuter lång. Så vi får se. Vi bygger lite lag runt honom och så är jag strax tillbaka. Okej, då kör vi boys. Kommer han ha ett bra lag? Vänta, satt jag ens Rossi i laget? Och nej, jag tror att Rossi är på bänken. Vi tar in Rossi typ halvvecka eller något sånt där, jag vet inte, vi får se. Isak här, riktigt bra spelare. Jag säger det, han är en riktigt bra spelare. Och det här är beviset. Vad håller du på med, Trent? Alltså, vill du släppa in mål? Är det det? Då är det bara att säga det, alltså. Oh my god, ingen tackling, ingen straff eller någonting. Vad är mina försvarare? Trent, vad håller du på med? Stay back while attacking, vet du vad det betyder? Tydligen inte, det är bara mål. Eller inte. Han var snäll! Yes, vilket mål Isak, väldigt bra jobbat. I 44 minuten också. Kan det bli mer toxic? Ja, det kan det. Ut med bollen, hej då. Okej, nej men det jag visste hela tiden att vi, för jag tänker att jag tror att Rossi mycket bättre som en super sub, okej? Hög, låg, jag menar pacen har han, vänster ytter, höger ytter kan spela. Vi tar in honom istället för Pelé. Jag vet, det låter konstigt. Borde ens göra detta? Jag vet, nej. Mycket bra passning där från Rossi. Och sen, ner på oss. Vilket skott, vilken banger. Det där var hårt. Yes, kommer förbi, springer förbi. Hej då, 4-0, lämna. Om du vill, du behöver inte, men okej. Rossi, jag säger det, Supersub OP. Han tar Martinez plats. Lautaro och Martinez var Supersub förut, men kanske Rossi ska ta platsen. Eller ska båda vara. Båda kan nog, de kan nog samspela lite. Yes, Isak, vilken bra passning där också från De Rossi. Tillbaka till honom, avslutade. Vilka hårda skott han skjuter. Han har ju 98 avslut, så han ska avsluta alla dem. Jag tror att han har gjort det också. De Rossi. Dribblingarna av Dreams. Och det är straff. Och vem ska vi ens ge det till? Målvakten kanske, varför inte? Vi får allting denna matchen. Cheeky Keylo Navas. Rakt ner. Nej, han läste det. Spring Navas, spring! Alltså jag undrar vad den här killen har gjort för att få så här dålig tur. Har han typ slagit ett barn eller någonting. Men i alla fall, det var allting för dagens video och dagens match. Så synd att vi inte kunde få åtminstone en best of team of season. Okej, vi kanske förmodligen inte hade fått sån. Men det har ändå varit nice att kunna få chansen till att få honom. Men vi ses i morgondagens video. Och Diego Rosso avslutar med en hattrick och man of the match. Så jag tycker att det är ganska bra avslut på videon då. Vi ses imorgon förmodligen. Då ska det också komma uppgraderingspacks. Vi får se vad det är för packs. Ta hand om Europa och hej då.